Skogen är jätteviktig för Sverige. Den står för en stor del av vår nettoexport och nästan alla produkter är dessutom förnyelsebara. Ska vi få koll på klimatet måste vi ha koll på skogen och skogsindustrin. Skogen ger också landsbygden ett ekonomiskt värde, vilket jag tycker är jätteviktigt. Jag brukar utmana mina vänner som inte känner till skog så mycket att försöka leva utan den en vecka. Och det är ju typ helt omöjligt. Skog finns i allt. Förpackningar, hygienprodukter, kläder, alltså ja, allt helt enkelt. Möbler, golv, hus. När man säger att man ska bli jägmästare är nästan ingen som vet vad det är. De flesta tror att det handlar om jakt och ser gubbar med bössor framför sig. En del tror att vi tar jägarexamen i 5 år, men riktigt så dumma är vi faktiskt inte. Som jägmästare blir man expert på skog och skogsindustri. Man kan jobba med nästan allt. Bank, rådgivning, transport och logistik, marknadsföring, skogsvård, forskning, juridik, möbelindustri, maskiner, viltvård eller till och med programvara. En jägmästare är som kokt potatis. Man passar till allt. Skulle man tröttna på ett område så kan man prova något nytt. Man får en bred förståelse för hela branschen och man kan prata med många olika yrkeskategorier. För mig är det viktigt med ett jobb där man kommer att ha kul på jobbet, där man utvecklas och stimuleras och får en lön som man faktiskt kan leva på. I framtiden ser jag mig själv jobba inom logistik, transport, gärna utomlands ett tag. Logistikchef på något stort företag hade varit trevligt. Eller skogspolitik i Bryssel på EU-nivå. Som lobbyist kanske. Jobbmöjligheterna ser väldigt bra ut. Skogsindustrin satsar verkligen. Träfiber är ett superspännande material och en framtidsråvara. Man kommer kunna göra helt nya produkter och material i framtiden. Som vi idag inte har en aning om.